Hej, klockan 01.34. Det är fredag 29 september 2023. Det är mycket att göra på fredagar, så jag ska inte störa pratet när jag ska iväg nu. Som igår berättade att jag hade 77 svenskar som skulle ut. Idag är det 149. Så jag är 151 svenskar med mig. Och igår hade jag 31 DN. Dagens Industri som skulle ut. Har 32 med mig. Idag ska 57 Dagens Industri ut. Har 58 med mig. Nu har jag fokus med mig som jag berättade om igår som jag missat. Jag måste få ett hjärnsläpp igår. Så både, jag tänkte fel hela tiden, så gjorde jag film igår där jag berättade också. Så jag berättade för min fru. Och nu skulle jag berätta på filialföreståndare. Det är inte så noga i och för sig. Då kom jag på den här som dum. För jag sa att jag sa två svenskar över igår. Fick bara en. Och fattade sen fokus. Och då sa att då måste han ha fått svenska istället för fokus då. Men det kan han inte fått. Då skulle det inte bli fattas en fokus. Då skulle det bli en fokus över. Så jag vet inte hur jag tänkte. Ja, nu ska jag åka till min traktor. Det är ungefär 7-8 kilometer dit jag börjar. Ungefär 8 kan man säga där jag börjar. Och det känns tradigt nu när han går, när man bara kan köra ungefär 40-50. Men det får gå. Det är inte mycket åt. Får glad att bilen går. Men som jag berättade flera gånger så går jag bara på, som på växellätta. Lastat och klart. Nu ska sticka iväg. Just idag har jag 13 paket. Det är en extra bunt svenska. Det är 50. Alltså det är 50 buntar. Så jag har 50 där. Och en bunt där. Och två buntar här plus en lös. Så det är 101 tidningar svenska där. Och 50 där. Så jag har 151 svenska med mig. 149 ska ut. Två extra. Så tv-tidning och ICA-bladet. Där är fokusen extra. Och sen andra småtingar. Dagen, Time, Expressen. Det är inte så många sorter på fredag. Det är skönt, men det är många som ska tidningar på fredagar. Och lördagar som inte har tisdag, onsdag, torsdag. Oj, oj, oj. Så blir man på rutan också om man sitter så här. Fast dörren öppen. Nu har jag nu öppnat ganska, men det är ofta det. Ja, då får man köra på fläkten på rutan. Så brukar det bli rent och fint. Hej då. Det är lite disigt ute, men ingen större fara. Lite grann det som påverkar också. Nu ser inte jag bara filmar. Jag filmar mot paxen där, fast jag såg inte att filma sen, för jag filmar med armen uppsträckt. Här är tak, glastak som jag berättade om flera filmer. Där står en paxe till. Nu ska jag åka iväg och jobba. Hej då. Tack för att ni tittat på mina filmer. Jag får inget betalt för att göra det här, men det är kul. Det är i alla fall roligt att folk tittar på filmerna. Ändå. Så det är jag glad för. Så tittar jag ju själv också. Hej då. Ska de åka iväg där. Kan filma om där två när de åker iväg först. Ja, ska hämta ting i sin bil kanske. Och vattenflaskan är nyfylld. Där kommer han. Han är från Uganda, men har bott länge i Sverige. Han tycker om folkbussar och sådär. Som jag fattar. Så han där bussen han har haft tydligen förut också. Där rakt fram är Johnny som går där med pirran nu. Ska inte få det av nu. Hej då.